Otlig, vad tycker du om det? Nej, jävla skit. Han sa att det var det värsta han någonsin. Han blev arg, sa han. Röd i ansiktet. Vi slåss. Det är jobbigt att vara på Söder nu, för det är mycket havremjölk bland de här andra här. Det är lite som att vara den enda Ukraina i Ryssland just nu. Det är jävla fiendeland, man får passa sig.